vi förstår att det var det. Och jag förstår att ni har letat länge just efter de här. Ska jag hälla på med dem? Nej, alltså det där var bara skönt. Den här, då tänkte jag att nu går jag. Är de nog? Sätta på mig den på en gång. Mm. Om den duger. Oj, oj, oj. Om den duger. Men jag fick en arm om min hals. O eviga ungdom, mitt hjärta är ditt. Spel upp, jag vill dansa en vals. Det doftar, det sjunger från skog och från sjö. I natt ska du vara min gäst. Det är vin i marm, du dunkel blå vind, stilla fjärr. Men du kan veta vad du slänger sig i väggen. Här sjunger gänget som du alltid säger lägger. Helt med din röta utav rytmen som en ring till kalibonsen. Lägger vidare till några pokal. Jag känner mig som jag har hela taget lyfter. Säger är det därför som man ordar verkar lyfter. Du ska leta ända nu. Du är inte sluta vända hela festen genom taket och är upp. Diktatur. Det är ett förtryck. Det är som att, who cares? Que pasa? Men alltså, who cares? Du kan väl förtrycka det less. Vi dansar. Precis. Men man ser man ser det. Folket har icket. De ser inte så grå ut, men så säger. Nej. Kvinna, där, Susanne. Och det är lag tre som heter... Kungliga filosofiska polosällskapet. Va? Det var så här. Jag baxar. Förklara varför. Kungliga filosofiska polosällskapet. Det är med tanke på de titlar vi har fått i lagen. Jajamän, det är jättebra. Jag har sett Nina spela polo där uppe bak. Lycklig människa som har så mycket trevliga vänner. Det är bara att konstatera. Som gör denna fest till en sån glädje.